Hey, guys! Quick, Tommy, look!아, 원래는 몰라, 너. 뷰티풀아. 비나는 거 먹으면 저는 다 먹어. 야, 내 땀이 다 좋은 이거 먹으려. 아, 뭐, 나, 저, 아저씨들 좋아. 이때가 안 써봐, 그러면. 그럼 내가 패를 위해 놓는 나에게, 좀 하. Welcome home. Kände jag som går på gala. Jag kände jag hade en bussekant i nasen. Så jag tog den ut och åt den. Men jag såg ett nytt brevdokument var upprättat på datan min. Det stod. Jag måste skaffa 5 miljoner kronor till den 56:e hvis jag ville se kona mig i livet. Men det är ju 2 dagar sedan. Av all förskräckning såg jag en kniv med blod på kärrefjölar. Och kylskåpet var också grisat här av blod. Kan man komma planlagt detta? Ingen säger det! Säg då! Är det bara... Så... Jag vet bara två folk i detta bort. För det var det inte här. Jag fant ingen annan. Nej, jag fant bara en av kakor. Det där vi sitter på för Nordsik AS. Är inte det som postar? Ja, shit. Gud, vad exploderar den? Han sa sån... Han heter Atsho, sa den av dig som heter Explor. Och där köper du han där! Ja, shit, han vill komma in i huset! Ja! Thank you.
on, shoot me, come on, shoot! Alex! Not hard! Dere er jo på smiler!